Ja. Til hvem? Til hvem? Hvor er jeg? Hva er det, mamma min? Som? Jeg elsker deg. Takk for jeg elsker deg. Det var fint kjørt av deg. Det var fint kjørt av deg. Kan jag ta ut korven där? Ja, vad ska jag? Är det inpackad, ja? Ja. Kan jag sluta också till att teckna? Har du rätt om här? Ska jag ta ut teckna? Eller? Stigge. Va? Eller? Stigge. Stigge. Hej, vad pojren är mamma kvällde? Hej, hej, hej du. Hva pågjør du mannen i kurven, Nattor? Ja. Er det mitt ansett med kurvene? Ja! Steine? Øy, du tatt aspen. Ja. Så, Lois. Må ikke ta ut øyne, Gåsmin? Spider? Oi! I had to. Go with chill, how do you? Got after it, 6 April. And then go to March then? Pojre gå. Tack för bilen. Ja, gott korvkurven tack. Jo, man tackar bra. Vi drar så gör den. Du ska ta kaffe. Hatta. Vitt va. Tack vitt ja. Gott tror jag. Lyckorna är så spänt. Du mer ett ägg? Jag har inte ägg finns det, ja. Jag släpper mig ägg till det. Men jag älskar mig finns det ägg. Du kan få av mina blommor. Jag tar mig inte stor. Jag tar mig inte blommor. Men börjar det runt. Så jag ska få. Så ska vi in igen. Jag får in nu. Nej, det är inte. Det är inte. Gucci. Gucci. Jag menar att du inte. Det är så. Du ska. Kika deg. Ok. Ja, må til det her. Lagt deg så. Oi. Åh! Det var... Nå gjør du... Rått meg da. Det var... Fottlære for jeg giver deg. Rått meg da. Nei. Må til deg ned? Jeg synes. Da skal jeg sitte av. Det var sånn seier enn etter. Det var ikke det.
Saksa. Hva gjør? Ja, hun rar. Hun rar. Sikkert? Ja, hun var rar. Takk for det. Hva slei? Hva bra alt ut? Hva er det? Så ikke annet det, ja.